Micke här tänkte vi. Nu var det en present också. Kom in. Tjena. Tjena. Jesper. Tjena Simon. Jätteroligt det här tycker jag. Ja, det är också. Jag har lite fika och en fin tröja till er. Om det är... Kom in. Vi befinner oss i Trollhättan här med Bertil Lind, Simon Strand och Jesper Karlsson. Vi överraskar dig här idag. Varför gjorde vi det? Ja, det är ju så att nästa hemmamatch så är det ju en stor händelse för mig. Inte bara det att vi ska möta IFK Göteborg, utan att det blir den 600:e seriematchen i sträck som jag tittar på när det gäller Elfsborg. Det är 600 seriematcher. Vad tänker du när du hör det? Sviten började 1975 efter att Elfsborg 75 hade fått stryk av Öster hemma med 6-1. Då gick jag på polisskolan uppe i Stockholm. Jag fick inte ledigt för den matchen, så egentligen är ju sviten bra mycket längre. Men sen 75 har jag inte missat en match. Finns det bevis att du har varit på alla 600 matcher? Jag kan säga som så att jag sätter ju betyg på spelarna efter varje match. Det finns en bok, eller? Ja, det är flera böcker. Är det så? Och i alla fall de 530-540 sista matcherna har jag satt betyg på.